My name's Ed. Today we are going to swap lives and see how it goes. Let's go! Idag så ska jag byta liv med Ed Sheeran. Eller ja, framförallt så är det nog jag som ska testa på livet som en av världens största popstjärnor. Jag kommer få utföra en mängd olika uppdrag åt Ed. Och så ska jag äta som honom, leva som honom, skratta som honom. Men den här dagen börjar en tidig morgon på Strawberry Arena där Ed ikväll ska ha sin stora konsert. Klippet är för övrigt i betalt samarbete med Amazon. Man är alltid lite pirrig. Alltså det är någonting konstigt med... När det, jag vet inte, jag blir så blyg. Hi. Hi. Nice to see you again. Nice to see you again. I feel like you've grown more facial hair. Yeah, especially here. It looks good. Yeah, you like it? I can't get anything here, so I just... I used to do that. I only used to be able to grow here. But you can't grow here? Whoa, no. I've tried. No, it looks bad. It's almost blonde, so it's just sort of like a little wisp. So maybe if me and you had a child, it'd balance it out. It would be a perfect little child. Yeah. Yeah. I'm surprised that you remembered me. I feel like you're doing so many interviews. No, I remember very clearly even what we ate. You do? Yeah. It was a memorable interview, I'd say. It was? Can we have a hug? Come on. Of course. Do you remember the Taco Friday song? Taco Friday. Taco Friday, Taco Friday night. Taco Friday. Yeah, Max wasn't down for it. He didn't like it? No. Why? Well, I don't know. I heard rumors that he did like it. Oh, no, he was definitely entertained, but he's not going to approve me using it for a taco advert. But like, okay, so the plan today is that we're gonna just try to follow you a day in Sweden before your big concert tonight. I usually go for like yogurt for breakfast, and then I have a coffee. Would you like a coffee? Oh, yeah. Yeah? Why isn't that working? Not gonna work? Yeah, I feel I fucked it up. Wait. Ed, I think I fucked it up. please be careful. Is it working? Yay! Nice. So this is your private, this is your... This is, well, I've actually got a few, So if I was like entertaining guests, it would be here. And then I've got my, do you know what an Airstream is? I should really have taught English before this interview. An Airstream is kind of like a caravan, but a really like posh American caravan. So I've got one of them that is like my dressing room, bed, shower, bar. I'll take you there. Ja, här fick Ed något spontant infall och visa oss sin privata bostad som åker med på hans turnéer och som han aldrig tidigare har visat för ett tv-team. Oh, what? Ja, den här lilla byn åker alltså med Ed Sheeran över hela världen. Här kan han hänga i en mer hemmaliknande miljö med sin fru och barn. Oh my God, it's like a little small city or something. Well, it's like that's for my wife. My kids all sleep in there, and then this is the bar. Do you have any glasses for me? Do you want a Guinness? Yeah, of course. Guinness have to have it as a certain temperature. Checking can temperature. Too warm. Fuck's sake. And then this is my guitar. So sometimes I write songs before shows, and I write it on that. And you just sit like this? Yeah, I think I need to tune that. Or maybe change the guitarist. It's my thing. Maybe. There's also this. This would be where you'd have the Guinness, you know? And you'd bask in the sunshine. Can they put the sun in here? Well, no, I mean, but you know, being redhead, I mean, that's actually better than having a son. Yeah. I realized how bad it is when I got sunburned in like February. Yeah. That's when it starts for me. Yeah. It's not fucking fair. I know. Is it? No. I think gingers do live longer though. No, we don't. We don't? No. You got blue eyes as well. That's a rare, you got a rare combo. Maybe we're related. I also feel it. Yeah? Yeah, I feel it. Maybe this is illegal or something. But if I could have one of your, what's it called? Hair. And just to check up if we are related, would that feel like too private? But what if we are?
Thank you so much. Don't lose that. That's a piece of me. I will look up if we are related, and then I will give you the answer. Sounds good, yeah. I feel like you're hoping for a no. I don't know why. I reckon we probably are some way related. Yeah. In some way. Yeah. But I don't know what that's going to do for our relationship. We will see each other in like 5 years when you're in Sweden again, and you will do like... And you'd be like, if I died, everything that I'd earned in my life, you'd be very far down the pecking. Like, you might get like a shoe. Do you know what I mean? Maybe one of these. Och det här med håret tog vi såklart på allvar. Det är sparat i den här påsen, i det här lilla facket. Där är Ed Sheerans hårstrå. Och jag är på väg till Karolinskas, vad heter det? Avdelning för klinisk genteknikslaboratorium. Där de då ska testa det här hårstrået mot mitt DNA för att se om jag och Ed Sheeran är släkt på riktigt. Och sjukt nog, när vi gör ett Ed Sheeran-klipp så hittar jag på Karolinska min kusin Brautlian. Ja, det stämmer bra. Du var med förra gången vi gjorde ett Ed-klipp. Ja. Där hela skämtet var att du var Ed hela tiden. Ja, det var skämtet. Ja. Det var skämtet. Det var ju jag hela tiden. Vad menar du, bra? Men det här är inte, vi är ju kusiner. Det var många som inte trodde på det. Ja, men vi är faktiskt kusiner, ja, precis. Berätta hur vi är kusiner. Våra pappor är bröder. Våra pappor är bröder. Hermunder och Ljoter, som de heter, våra bröder. Brautlian är också en av, om man får malla sig lite över sin kusin, du är en av landets mest framstående forskare. Du forskar kring psykisk ohälsa och sånt. Ja, precis. Men okej, kör hårt med forskningen. Jag springer vidare. Ja, men lycka till. Ja, tack. Ja. Kul att se dig. Vi ses på nästa släktträff. Ja, det gör vi. Ha det gott. Hej då, hej då. Ja, hej! Anna Lindstrand heter jag, läkare här. Jag har ju då med mig Ed Sheerans hårstrå. Ska vi se då om vi kan hitta något resultat som tyder på att vi är släkt? Precis. Hårstrån är ju inte ett provmaterial vi vanligtvis använder här. Nej. Men har man fått med sig hårsäcken, alltså om man verkligen har ryckt ut det, då kan det finnas celler och inne i cellerna finns det då DNA, vår arvsmassa. Det här, vänta, jag måste bara dubbelkolla vart jag la. Vart är hårstrået? Där ligger det, va? Vad sjukt om vi har tappat bort det. Men det måste ju vara här inne någonstans. Det kan ju också ha klistrat. Jo, där. Ja, precis. Hårstrån är så tunna. Ja. Jag har varit jätteorolig att vi har tappat bort det, men det är här, det vet jag. Ja. Här är då Ed Sheerans hårstrå i det här. Är du säker på det? Ja, det är. Fan om jag har tappat bort det, men det ska ligga där. Ja, jag ser faktiskt den. Är det ett hårstrå där? Yes. Okej, bra. Där. Det blåser här så mycket, så jag vet inte om den blåses iväg. Men nej, sluta. Nu dör ju hela... Här är den. Vi lägger in här. Ingen fara. Vi fångade den. Så. Ja, och sen ger vi då det här röret till Datse. Och när förväntas vi ha ett resultat på, och där vi vet om jag och Ed är släkt på något sätt? Vi kommer ha ett resultat om ungefär 2 veckor. Okej, spännande. Det känns högtidligt på något sätt. Men då kommer jag tillbaka om 2 veckor. Ja. Trevligt att träffas. Tack. And this is where I would watch a movie. I watched John Wick 3 last week. I tend to watch like one movie a day. I have a bad shoulder from playing shows, so I spend a lot of time on a massage bed. So I just watch movies. You lay on the massage bed and watch movies? Yeah. That feels like a star thing. I know. I know. Have you had like big interviews that you were like nervous about? I did a date with Sarah Larsson. Do you know Sarah? Really well, yeah. Yeah, that's a common friend. How did the date go? When I get nervous, I get like red in my face. So not good. Yeah, no. Men hur trevligt vi än har det så ska jag också göra 4 små uppdrag under dagen som Ed personligen har valt ut åt mig. Och det första uppdraget, det handlar om den stora svenska reklamkampanjen för hans nya skiva. I'm gonna have a sleep. And I can't do a photo shoot. They want to put like my poster around Sweden to advertise the concert. You sort of look like me. You could get away with it. On a really good day. You could get away with it. So could you just do me a solid and go and do the shoot for me while I have a sleep? Is that okay? Like the poster that you're in Sweden? Yeah. No one's gonna know.
Så nu är jag då på väg till Eds skivbolag för att bli fotad till hela hans Sverige-kampanj. Jag kommer dessutom få massa fler uppdrag av Ed, så det kommer bli en väldigt intensiv dag. Och därför beställde jag den här elsparkcykeln på Amazon.se som avslutet är i betalt samarbete med. Jag skaffade Amazon Prime för ungefär ett halvår sedan och så dess får man säga att jag har blivit lite beroende. Hej! Hej, hej! Med Amazon Prime så får man gratis och väldigt snabba leveranser, ibland till och med samma dag. Dessutom får man specialerbjudanden och mitt i allt det här så ingår också obegränsad streaming av Prime Video. Och allt det här till priset av 69 kronor i månaden. Nice! Det är väl ändå... Men då tar vi emot lite bud. Välkomna! Under 7 och 8 oktober så har Amazon dessutom Prime Deal Days där de har extra bra rabatter endast för medlemmar. Och för att sockra allt ännu mer så kan du som aldrig har testat Prime nu få en 30 dagars gratis provperiod. Så klicka på länken i beskrivningen och skaffa Amazon Prime nu. Tusen tack Amazon.se! Oj, hej! Hallå! Hallå! Oj! Hallå! Sorry! Okej, vidare till studion där jag snart alltså skulle fotograferas. Och det här var inget skämt från Eds sida. Han ville helt enkelt att mitt ansikte okommenterat skulle pryda hela den svenska reklamkampanjen för den nya skivan. And Ed was supposed to do this as like the campaign in Sweden, but now I'm gonna do it. Yes. Basically, I'm gonna do Ed Sheeran's campaign in Sweden, like all the ads. It's gonna be with me instead. Yeah. Yeah. We're hopeful. Aren't people gonna be like confused that it's me instead of Ed? He thought that would be funny. Yeah? Yeah. Yeah. So like this is Ed's idea? Yeah. Okay. Sen fotade vi vidare och resultatet det blev de här bilderna och det här klippet. Och tro det eller ej, det här var inget skämt från Eds sida, för dagen efter så såg det ut så här över hela Sverige. Jo, där, kolla, där är ju reklamen. Det är så jävla konstigt att jag nu är på skärmar runt om i hela Stockholm. Hur fan väcker man? Sover han eller? Är det Ed Sheeran? Hi. Oh, hey man. How was it? If you are happy, I am happy. I'm always happy. Not always happy. No. You lied. No, I'm never happy. Right, let's see if the Guinness works now. You really want to give me a Guinness? I do. All right, come on. Come on now. Be cold enough. Yes. Right, check this out. And it just pours the perfect pint. What the fuck? I feel like this has gone wrong. Everything's gone wrong. Damn. Well, it's not fucking working properly. It's still... Oh, man. What's... No. Come on. Yes! There we go. Now it comes. It's really fun that this part, pouring up a Guinness, will be like 10% of the show with you. So much time. I don't know what's going on here. You're just going to have to pretend that you've drunk half the Guinness, I think. Should we try to trick them? Yeah. And I have to feel like I've taken a real big sip. Just take a little sip. Yeah. There you go. Wow. Good? Wow. You know, in Iceland, there's like a dating app that tells you whether you're related to someone? Yep, I tried it. Did you? And were you related to them? Yes. 5 generations away. But on Iceland, 5 generations, that's fine. You can do it anyway. Yeah. Yeah, they're not that particular. You're just slightly related to them, it's fine. Didn't you have blonde hair last time, though? What the fuck? Did you have blonde hair? Did he have blonde hair last time? Were you always redhead? Always. It's a little bit. They've got a little... What? It's got a little bit of gin, like blonde. Are you telling me I'm not a real ginger? No, you definitely are a real ginger. Yeah? Just for some reason I remember you being blonde last time. Not at all. Not at all. Interesting.
I know you have a tight schedule. Yeah. Is there anything else I can do for now to fill So I've got a meet and greet. But I've got to go and have a shit. Okay. So you take a shit and I will meet your fans? Is that the plan? Yeah. Okay. Yeah. I love to have a big... I imagine they're huge. The toilet is getting like afraid when I come. See you soon. See you later. Bye. Alltså han sa att jag skulle gå och hälsa på fans. Det blir ju inte samma grej för någon i och med att de inte... Jag är ju inte Ed. Jag är här. Ja, jag ser det. Nej, det var inte punkt där. Jag är här för att Ed Sheeran bad mig. Personligen. För att han skulle gå på toa. Så nu är jag här istället. Way! Woo! Last night you were in my room. And I understand like you. But it's covered in something brand new. I'm in love with the shape of you. Alltså jag har ju åkt så långt bara för att se dig här. Jag visste du skulle vara här ju. Hur visste du det? Jag har koll på allt. Jaha, vem är du egentligen? Ja, alltså jag är en kontaktperson i södra Sverige. Jag har koll på allt. Men är mitt barnbarn nöjd nu då? Vem frågar du det? Ja, jag vet inte. Jag blir hitskickad. Blev du hitskickad? Av vem? Ja, södra Sverige. Vem är du? Ja, jag är en mycket mystisk person. Ja, det tycker jag. Mycket. Vad svårt att få ett grepp om dig. Jag tror många har svårt att förstå dig med. Vi kanske är lite lika där, att vi är lite udda. Lite udda är vi. Ja, det är vi. Ska du eller jag gå ur bild först? Jag går. Ja. Hi, man. Hey. How did it go? You feel very... Oh, sprightly, yeah. Yeah. I'm ready. Yeah, it's like you're flying. So this is catering. Okay, it's lunchtime. Do you ever do stand-up comedy? No. No. I shouldn't. With that? No? No. I think you'd be funny. I've tried one time. And it wasn't good? No. No. No, it wasn't good. Have you tried? No. But I got jokes, though. You do? Yeah, I'm not going to say them on camera. I'll say them off camera. Are they like... No, they're not bad, but they're not like... They're not good. Do you have one joke that you could tell the camera? No. Like Oh, actually, no. My daughter told me one the other day. Why do ducks have feathers? Why do ducks have feathers? Yeah. It's to cover their bum quack. I thought that was quite funny. My English is too... So ducks say quack, right? Yes. Your ass crack. Bum quack. What is happening now? Well, I'm meant to do a meeting with my team, but I've kind of got another thing that I wanted to do. So I was wondering if you could go and do that as well. Isn't it better that you get the information? Well, either way, you're going to tell me. I got to manage my time. Do you know what I mean? Yeah, that's important. You're a big star. You have to. Yeah, you have to. I can't just be doing meetings. No. I'll do that. You do the meeting. Yeah. Should I do the duck joke for them? Maybe not. No, they haven't really got a sense of humour. Actually, you turning up won't be that funny at all. They don't want like the... No, they don't really want you there. But it's going to happen. Is the meeting now? Finish your food first and then go. But if you're late, they'll be like more angry. Why are you fucking with me? Maybe I can take the food. Oh no, that's even ruder. Okay. That's even ruder. Also, man, that chicken died for you. So don't waste the chicken. So what am I supposed to do? Just, I don't know. You make a decision based on your moral compass. I'm just gonna leave this and go to the meeting. Of course, yeah. Is that the... Now it looks like that's the wrong I decision. think it's a shame for the chicken. You know what I mean? Okay, I'm gonna eat the chicken very fast. Yeah. That'd be good. Are you gonna watch me? Yeah. Oh yeah. You got her? Yeah. It's so much chicken. Ja, nu fick jag snabbt springa till mötesrummet på andra sidan arenan för ett möte med hela Eds internationella team. Och här är det. Hon där i mitten, den blonda tjejen som ser lite ut som faktiskt Magdalena Andersson, liten spaning. Hon är liksom chefen över Eds team. Hon är liksom närmast Ed. Och det här mötet ska jag då joina nu istället.
Kör vi. Hello guys, I'm filling in for Ed, as you know. Yeah. Ja, men det här mötet handlade ju egentligen om Eds schema kommande dagar, men jag tror det kändes lite lönlöst för alla i rummet eftersom han ju inte var där. Oh shit, sorry. Istället så tog jag chansen att börja fråga om sånt jag aldrig skulle våga fråga Ed personligen. How much money does Ed have? Yeah, let's keep that as a secret for now. Yeah. 3,5 miljarder. 350 million dollars. 3,5 miljarder. That's so much money. Och så ville jag såklart även återberätta Eds skämt från lunchen. Do you know why birds have... was it birds? Was it birds? Do you know why ducks have feathers? No. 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 Because of their bum quacks. Well, thank you so much for coming. Thank you so much, guys. Really appreciate it. Thank you. Thank you. Lovely meeting you. Thank you. Bye bye. Nere på scenen i arenan så var Ed i full färd med att repetera inför sin stora show imorgon. Och jag tog på mig min hemmagjorda tröja som är en hyllning till vad jag uppfattar som min och Eds mycket djupa vänskap. Har du mätt dig? Hej! Hej, Tove. Mauri. Trevligt att träffas. He's basically being me for the day. So I've sent him to like meet fans and do interviews and... Amazing. This is a really good idea. Is it? This is fucking weird. It really looks creepy. like really creepy. It's not your face, it's your facial expression whilst you're like... Yeah, that's sad because I made 2 of them. No, it's great. Oh, I love it. You ever seen the film It? Got the vibe of It, you know what I mean? I just tried to have a nice, happy vibe, but you're just creeped out. Well, thank you. Okay. Do you want to come on stage? Okay. Oh my God. Buddy. Yeah. Maybe not. No? No. Like, what are the odds that you will wear this one day? Like, just totally honest. I might frame it. I don't think I'd ever wear it, but I might frame it because I feel like that'll look good in the pub or the studio or something like that. Framed. Could you get the revolve to revolve? There we go. See? Oh no! Whoa! Yeah. Will it like move the whole concert? Yeah. Hi. It's like we're out on a walk. Under vår romantiska promenad där på scenen så berättade Ed om sin gode vän Onecas som ikväll ska ha konsert på Gröna Lund. Ed ska göra ett överraskningsframträdande och tydligen vill han ha upp mig på scenen också. Kommer du presentera mig som Ed Sheeran eller vad? Ja, så jag tänker lite så. Ska du säga bara att här har ni, för publiken har ju hört talas om att Ed kanske kommer. Ja. Fan, om man tror att man får Ed och så kommer Mauri. Nej, Mauri, du är Sveriges ginger. Förlåt, men har du Red Hot chips? Så det är hans grejer som han har specialbeställt. Du skämtar? Jag förstår inte om du skojar, eller är det här den som han skulle ha? Det är det. Är du säker? Lovar du? Jag lovar. Jag svär på allt. Vad sjukt. Hur har han fått... Ja. Bro, jag vet inte. Han vill ha den här Red Hot killad majs med smör. Vadå, det gick någon och han ville ha dem? Exakt. Nej, men jag förstår inte längre om du bara driver. Nej, jag svär. Om du driver blir jag jätteledsen. Jag vet, okej. Prank. It's a prank, bro. Men tanken nu då, Ed skickar ju hit mig. Exakt. Hur löser vi det här? För att dina fans kanske anar att Ed egentligen ska komma. Typ att jag skulle presentera Ed, men nu presenterar jag Mauri. Men vad ska jag göra på scen? Kan du texten? Absolut inte. Den går ju snabbt. Du rappar, han rappar. Hur ska jag kunna? Du vet ju vad du har kommit överens med han om. Vad är det ni har kommit överens om? Han sa bara, han skickar mig hit. Det är allt jag vet. Han har jobb att göra. Men kan jag säga saker istället? Jag kan ju inte för fan inte rappa. Okej. Det finns gränser. Okej. Vad är din favoritlåt att sjunga?
Den blomstertid nu kommer. Vill du sjunga den? Nej. Inte live för typ 20 000 pers. Jag kan inte... Okej. Kan inte jag bara... Stå bakvänd då. Ey, yo! Alltså jag vänder mig med ryggen med publiken. Exakt. Den blomstertid nu. Vi får se vad som händer. Du måste lära dig låten, bror. Nej, jag är skitseriös. Ed bad om det här och du måste sjunga på scen. Men vad fan, jag kan inte sjunga. Du tog på dig en challenge, inte jag. Okej. Jag säger bara, jag jobbet. Kör. Alltså... Du vet vad som är viktigast? Nej. Auran. Auran? Ja, du måste vara karismatisk på scen. Du sätter på några kedjor, tar på en Rolex-klocka, sen går ut och kör. Jag är jätteseriös, bro. Sakta började folk komma till scenen och jag fattade fortfarande inte vad som förväntades av mig. Så det var nog bara att börja öva på låten. Det går. Hur ska jag hinna med? Cause live life at a different pace, stuck in a constant race, keep the pressure on you, you're about to break something else to change, we should do the cancelling all the plans and not give a damn, we're missing out on the one. Är det exakt rätt. Hi. How are you? I'm fine, I'm trying to learn the lyrics. You want to hear? Yeah. Cause we're living life at a different pace, stuck in a constant race, keep the pressure on, you're bound to break, something got to change. I can't do this. We can't. No. Ah, gud. How? Sen så drog konserten igång och jag började göra mig redo för min rapdebut. Men plötsligt så fick jag ett nytt besked. Jag tror... vi kör direkt bara. Alltså jag får köra låten direkt. Ni kör låten direkt? Okej. Plötsligt så skulle jag inte alls upp på scenen längre. Och jag har en konspirationsteori om att folk i Eds team golat ner mig. Men det var nog lika bra att jag fick stå åt sidan. För Ed Sheeran och OneCuz verkade klara sig ganska bra utan mitt stöd. There's no more genuine, humble guy I've ever met in my entire life. I swear, my brother, the gratitude and the love I have towards you and your entire family, words cannot describe. I owe you everything, my bro. I love you from the bottom of my heart. Thank you, guys. Thank you. Och här någonstans har vi väl bara en fråga kvar att besvara. Hur gick det egentligen med det där hårstrået? Är jag och Ed Sheeran släkt? 2 veckor senare så återvände jag till genetiklaboratoriet på Karolinska. Nu skulle vi äntligen få svar. Okej, nu har det gått 2 veckor sedan jag var här senast med dig, Anna. Nu har vi fått ett resultat. Precis. Vi har gjort en sekvensering av hela arvsmassan. Och nu sitter vi hos Håkan. Ja, perfekt överlämning. Okej, Håkan, du har då fått massa information. Precis, och jag har tittat fram här hela den här informationslistan här. Det här är Ed, nu ser vi Eds... Precis, här är hans DNA-sekvens. Det här känns privat. Ja, det är det ju verkligen. Alltså det är svårt att förstå informationen, men det är som att se Ed Sheeran naken här. Du tycker det? Ja, det känns... jag har inte sett han naken, så jag vet inte riktigt. Typ? Ja. Titta på skärmen. Det är de där som skapar världsstjärnan Ed Sheeran. Ja, precis. Vad säger det här om Ed Sheeran då? Ja, den här genen heter MC1R. Och då så ser vi 2 avvikelser, genetiska avvikelser. Här kan vi se en variant och en annan variant. Och det där förklarar varför man blir rödhårig. De röda symboliserar den rödhåriga genen? Ja. Jaha. Men just rödhårighet är ju faktiskt ingen sjukdom. Och det är inget vi brukar analysera hos de patienter. Det är nästan sorgligt att du måste förtydliga att det inte är en sjukdom. Men jag har hört att rödhåriga till exempel har lägre smärttröskel. Och annat är ju att man kan vara mer känslig för solljus. Jo, tack. Ja. Som du säkert känner till. Ja. Jo. Alltså, finns det några fördelar med den här genen?
Ja, det kan ju vara så. Du kanske känner till det att en del uppfattar ju rödhåriga som mer attraktiva. Vilka då? Vart finns de? Ja. Om ni träffar dem så får ni gärna hojta. Ja, absolut. Men tillbaka. Okej, men för att återgå till själva så här, hur lika är mina och det här hårstråtsgener? Ja, man kan titta på andra såna här förändringar och då ser vi att ni har ett släktskap som är mycket större än vi är förvånade i varje fall. Men det verkar du också vara. Va? Vet du om ifall du är släkt med? Är det någon släkting som har varit? Nej. Nej. Nej, vi är inte släkt. Eller vadå? Hur ser ni att det är lika? När vi jämför då över alla olika gener i hela arvsmassan så ser vi att det överlappar med ungefär 12%. 12% liknande gener? Och vad betyder det då? Det betyder att provet som vi har fått från dig och det här provet är 2 kusiner. Tack för att ni har tittat. Tack till Ed Sheeran och tack till Amazon.